Hej, jag heter Desi och jag driver en av Sveriges största bloggar. Kommentarerna ni såg på videon innan, det är kommentarer som jag fått på min blogg. Jag får väldigt mycket hat på nätet och vissa grejer kan jag ta. Men när folk hatar på mig som mamma eller skriver kommentarer om min son, det är det som är ondast. På nätet tror folk att de kan skriva vad som helst om mig och min familj. Att de ska vara anonyma och skriva kränkande saker och att jag ska acceptera det. Och jag ska acceptera sånt här för att jag valt att vara en offentlig person. Jag ska liksom tolerera det här. Varför är det okej?